Sådär, ja. Nu så. Nu ska vi strax få äran att lyssna till Per Granqvist som är författare och fristående kolumnist på ledarsidorna i Sydsvenskan och Helsingborgs Dagblad. Många känner säkert också igen honom från nyhetspanelen på SVT där han kommenterar veckans nyheter. Han har skrivit flera hyllade böcker, bland annat boken Engagemang som handlar om hur personligt, politiskt eller professionellt engagemang uppstår nu för tiden. Vi har bett Per att dela med sig till oss av sitt perspektiv på just engagemang och hur man kan engagera andra oavsett om det gäller en förändring i samhället eller bara för att ge dem nya perspektiv på vår historia. Det är så här som engagemang börjar. Det är du eller det är jag som brinner för någonting. Och så övertygar vi någon annan människa om att de också måste engagera sig. Vi lever i en tid när engagemanget ifrågasätts. Vi hör hur unga inte engagerade, hur de inte pallar gå och rösta. Eller de inte längre är med i olika föreningar. Så hur är det med engagemanget idag egentligen? Ja, med tanke på mycket annat som speglas i sociala medier så är det kanske just här vi behöver titta om vi ska förstå hur folk är engagerade idag. Vilka symboler vi ställer oss bakom, vilka rörelser som vi tycker är viktiga. Och när man scrollar igenom flödet på Facebook och tittar så kan jag konstatera att en rörelse som till exempel Rädda Barnen har 130 000 likes. Och en annan rörelse, UNICEF, har 300 000 likes. Men det finns en symbol som mer än någonting annat kanske symboliserar vårt engagemang idag och som har ännu fler likes. Som har 323 000 svenskar bakom sig och sagt, det här tycker jag är viktigt. Jag talar naturligtvis om hallonlakrisskallen.
Halland Lakritsgalli har alltså fler följare än de fyra största politiska partierna tillsammans i det här landet. Är det roligt? Är det deprimerande? Man vet inte riktigt. Men det säger kanske någonting om vårt engagemang idag. Vad vi väljer att lajka och vad vi väljer att engagera oss i. Och frågan är exakt vad det säger oss. Det ska jag försöka reda ut här. Jag har skrivit den här boken som heter Engagemang, Batman, Putnam och jag. Och den handlar just om engagemanget. Jag har försökt ägna mig åt detta i över 5 år för att förstå vad kan vi lära oss av den ideella sektorn som vi sen kan applicera i andra delar av samhället för att få människor att engagera sig. För att engagera sig för en utställning på ett museum. För att engagera sig på jobbet så att man tar undan kaffekokaren och stoppar ner den där i diskmaskinen. Eller vad det nu kan vara. Ska man förstå hur det var förr? Då är det ju fiffigt att ha historia. Men bara årtal räcker inte. Det är väldigt många svenskar som kan svara på att slaget vid Hastings var 1066. Ingen vet vad det handlade om. Ska vi titta om engagemang så är det väldigt lätt att vi tittar tillbaka. Ja, förr, 60-talet. Åh, vad det var bra på 60-talet. Alla var ju engagerade i allt jämt. Gud, vad bra. Men varför? Vi har inte en susning. Därför behöver vi gå tillbaka i tiden för att försöka förstå det. Och då tänkte jag ta er tillbaka, exakt 50 år tillbaka i tiden, till 1966 när alla var engagerade i allting. Och så använder vi inte historien utan populärkulturen. För populärkultur är helt överlägset att förstå hur man tänkte vid en tidpunkt. Man tittar in i populärkulturen och ser man vad som var populärt då, och så kan vi börja analysera det. Och som utgångspunkt för detta har jag valt ett historiskt event i januari 66. Det är nämligen då som det allra första avsnittet av Batman, High Diddle Riddle Sense, onsdagen den 12 januari 1966. Jag ska nu berätta för er de första 45 sekunderna ur det avsnittet. Men jag kommer behöva pausa hela tiden för att liksom översätta det vi ser. Det börjar med att det ringer hemma hos Batman. Det är polismästaren i Gotham City som förklarar att det har skett ett särskilt kvistigt brott och undrar om Batman kan hjälpa till. Redan här måste jag stanna och förklara. Särskilt kvistigt brott, varför ringer polisen? Jo, för att 1966 klarar nämligen polisen upp alla brott. Det är superskönt att leva då uppenbarligen. De klarar upp alla brott, men därför måste man tala om att liksom, om man har förtroende för poliskåren, alltså måste de markera det här. Ett särskilt kvistigt fall, var vänligen kom hit. Jag visste, säger Batman. Han tar med sin kompis Robin, de rusar in i biblioteket, de trycker på en knapp, psh, bokhyllan åker så här och där är två stänger som går ner till Batgrottan. Batman tror på den ena och Robin på den andra. Här måste vi stanna igen. Varför står det etiketter på det? Det verkar ju helt onödigt. Nej, det är för att 1966 så är det viktigt med etiketter. Efter andra världskriget har man velat demokratisera olika typer av etiketter i samhället. Man får lära sig hur man ska duka om chefen kommer på middag. Man får lära sig hur man uppträder i olika sammanhang. Det här är ju något som tidigare varit för bourgeoisen, överklassen. De har kunnat här som barnsben, men inte arbetarklassen. Men nu ska även de lyftas upp ur sitt etikettsmörker och få lära sig detta. Så mellan 50- och 60-talet då är etikettsböcker på topplistorna, inte Denise Rudberg, utan nu är det då etikettsböcker. Så här, hur ska man forma en päronservettringar? Sånt ligger på topplistorna. Det är inte så konstigt då att när vi ska få alla människor att förstå samhället runt omkring så att liksom kunna liksom dekonstruera det vi ser runt omkring så behöver vi etiketter. Det är på 60-talet vi får sån här branddörr, täck inte över elementet. Eller som i det här fallet Batman och Robin. Därför det är också så att eftersom de byter om när de kommer ner på de här stängerna så kommer det i så fall vara så att de hoppar på fler felstång. Så kommer Batman ner som Robin och Robin klädd som Batman. Och då blir det kaos och det gillar man inte 1966. Nå i alla fall, de kommer ner i grottan, rätt klädda. Hoppar in i Batmobilen och drar iväg. Batmobilen drivs av det fräschaste, cleanaste energislag man kan tänka 66, kärnkraft. Det är inga problem med kärnkraft, det är helt lugnt. Det är så skönt och fint med kärnkraft så att det är liksom närproducerat. De har en egen kärnkraft där nere, Batreaktorn, står med skyltar också. Hela Batmaskinen är fullt med små skyltar. Men den Batreaktorn, den är helt lugn och mysig. Puffar lite fint vindrök. Ja, det kommer ju att dö någon i den här reaktorn 2 avsnitt senare, det vet du här. Men det beror på att hon snavar, den här skurken, hon snavar på en kabel och ramlar ner och bryter nacken. Så det kan vi strunta i. Nå i alla fall, de åker iväg med på bilen fort som fan inte Gotham City. Eller nej, det gör de ju inte, det är ju 1966 sa jag ju. Får ni hänga med här? Alltså 1966 håller man lagar regler så man kör så här 72. Med på bilen körs inte Gotham City. Kommer fram till polishuset, sladdar in.
Nej, det gör den inte heller. Utan de fick parkera Batmobilen, hoppar ut lite lagom, kontrollerat, springer sedan upp för trappan, inte för fort, då kan man få arbetsskada, direkt senare eller så. In i polismästarens rum. Där är en massa polismästare och hans närmaste medarbetare. Alla är ju män för 1966, alltså innan man upptäcker att kvinnor kan tänka i historien. Så det är innan dess. Det är inga kvinnor där. Polismästaren redogör för fallet. Det har varit en konstutställning och på den konsten har det varit en explosion. Detta är oerhört mystiskt, det gör att man ringer Batman. Ni fattar va, samhället är precis perfekt och färdigt. Så mycket att en rökexplosion utan tillstånd föranleder detta. På platsen har dock lämnats en mystisk lapp, en gåta. Frågan är, vem kan ha gjort detta bestialiska brott? Polismästarna kanske inte klarar det här själva, utan det faller då på Batman. Han är ju naturligtvis en patriarkal centralfigur, så han tar sitt, liksom den här rollen på stort allvar. Så han... slängkappa. Och Robin, hans manlig vän, tar ju sin då roll som kutter så mycket på lika stort allvar. Så han står och säger så här, vem kan det vara, vem kan det vara, vem kan det vara? Och sen säger Batman, jag vet... Det är gåtan som har varit på platsen. Den hemska skurken gåtan har lämnat en gåta på platsen. Och alla polismännen bara, ah, varför tänkte vi inte på det? Och vi framför YouTube bara, ah, fick en träbocka ner. Det går så sakta och han är så seg. Och ah, en riktig, riktig träbock. Men det var alla 1966. Världen var full av träbockar 66. Vi har nämligen en historia som är färdig. Den arbetarnas revolution, hela det är ju klart. Det började 100 år tidigare med lite fighting och lite agitatorer som hetsade upp varandra och så åstadkom någon förändring. Men 1966 är hela det samhällsbygget klart, färdigt, levererat. Allt man drömde om finns nu. Komplett och för de som är nytillkomna, etiketterat. Det här är alltså en tid när plötsligt den här stora ideologiska revolutionen är helt färdig. Vad ska vi göra av allting? Vad ska man ägna sig nu åt? Ja, det vet man inte riktigt. En viss del av det har man också inlett att man har fått nu massor med fri tid. För den industriella revolutionen i sin andra led innebär att man inte längre jobbar på samma ställe som man faktiskt... man bor och jobbar inte på samma ställe och det är att man får massa tid över. Man jobbar bara 10-12 timmar. Då har man massor med tid. Vad ska vi göra av den? Det tar flera decennier man vet att man ska göra av denna fritid, denna skumma 1900-talsuppfinning. Men på 50-talet kommer svaret. Bowling. Bowling är ju från USA. Allting från USA är fränt. Det vet ni ju. Så fort man ska lansera någonting, bara säga att det är från USA, så säljer som smör i Sverige. Vi anklagas att vara den 51:a delstarten och i mångt och mycket stämmer väl det. Ja, efter 1945. Innan dess var vi tyskvänliga i 200 år. Vi var tyskvänliga hela andra världskriget, men när de höll på att förlora så var USA, mamma. Men låt oss nu lämna just den historien bakom oss den här gången. Men allting känns klart för att det har kommit bowling och bowling känns jättebra. Och 1959 så invigs den första helautomatiska kägelresarmaskinen i Bromma. Inte långt härifrån. Jag antar att det här är allmän kunskap men jag drar upp den då. Det som är mest fränt med det är att man inte när man bowlar behöver man inte längre resa käglorna. Och då, gud vad skönt. För att få spela på denna nymodighet så behöver man vara medlem. Inga problem. Klart jag blir medlem tänker vi. Ja, välkommen till bowlingklubben här. Du beskriver upp det här. Så, varsågod. Det ingår 26 veckors seriespel. Visst är du, det är lugnt. Jag har hur mycket tid som helst. För att det är fortfarande 50 år innan Snapchat kom. Och det känns helt okej att vi ägnar så mycket tid åt det. Men det är liksom det vi håller på med. Sen så ägnar vi oss mer och mer åt bowling. Och vi tycker det känns bra. Och 70-talet kommer och vi tänker, ja men det är bra. Men frågan ligger och nöter när den industriella revolutionen är över. Vad ska vi då göra? Det är också då i skiftet mellan 60- och 70-tal som den stora liksom, ideologiska politiken. Jag vill se det här samhället försvinner. Sen dess har vi bara ägnat oss åt sakfrågepolitik. Det handlar om plånboksfrågor, men då hamnar det om miljöfrågor, fredsfrågor och kvinnofrågor. Och den stora så här, revolutionen ersätts nu istället av den sexuella revolutionen som ju många utforskar med liv och lust på egen hand. 70-talet kommer och går, men det händer någonting där med att vi börjar tycka att det ser naturligtvis kul att vara ute och småknulla lite. Men sen finns det också det här att i den här fritiden vi har, det händer ju klart att det tar ju tid allt det här knullandet. Då kanske man inte hinner spela så mycket bowling.
Och vi också börjar ifrågasätta de strukturer vi har vuxit upp med. Hela det där arbetarrörelsen känns plötsligt lite sekt, lite patriarkalt. Och fackföreningarna, vad har de kvar att göra egentligen? De här nya fredsförbunden och kvinnoförbunden, de känns mycket fränare. Vi börjar tycka att ja, men kanske inte lika självklart att vara medlem överallt. Men bowling gillar vi ju såklart. Vi bowlar mer och mer och mer. Men vi börjar säga nej till 26 veckors CS-spel. På 70-talet uppstod en ny rörelse. Det som bowlingens förbundet Fraktfrukt då kallar för ströbowling. Det är alltså människor som bowlar för att ha kul men inte är medlemmar. Vidrigt, säger bowlingsförbundet. Men så funkar det, för man tycker det är kul. Och bowling bara ökar ju och ökar. Den fortsätter öka in på 80-talet ännu mer. Och kanske tänker vi också då att nu när vi ägnar oss så mycket åt samhället och vi ägnar oss åt den egna gruppen, kanske vi ska ägna oss åt den egna kroppen. Vi har omformat samhällskroppen. Varför inte ta tag i det här? Så vi drar på oss benvärmare, dricker minmjölk och kniper med stjärten. Och så passerar i princip hela 90-talet också. Vi ägnar mer och mer åt oss själva och vi börjar kanske kanalisera engagemanget på andra sätt genom att köpa saker som känns fräna, som säger någonting mer om oss än vad gjort förr. Medan på 60-talet gick ju alla klädda i brunt. Nu har man konstiga färger och någonting, något som heter hutchi-kutchi och så vidare. Så här fortsätter utvecklingen i 90-talet. Alltså, överallt folk verkar blomma upp och göra roliga saker, engagera sig själva. Men medlem, det är man faktiskt inte så intresserad av att vara längre. Över hela världen ser vi att medlemstalen sjunker i organisation efter organisation efter organisation. Och ja, jag spelar det någon roll egentligen, kan man såklart fråga. Ja, säger en svag liten röst. Men den kommer från Harvard-universitetet och kommer från en väldigt gammal man. Och därför lyssnar alla. Det är Robert Putnam som säger detta. Han har studerat liksom hur engagemanget funkar i världen och som bas för sina studier börjar han i Italien på 70-talet. Då skedde den stora deregionaliseringen av Italien. Man är styrt från Rom i 2000 år, man workshoppade, hade någon bikupa så här på tre och sa ja, prova en annan idé. Och så sa man, nu låt oss regionalisera. Och då är Putnam där med sitt block och antecknar. Nu ska vi se hur det går här. Men han har varit där rätt lång tid. Ätit ganska mycket pizza och druckit öl med lokalbefolkningen, så kan han dra sina slutsatser. Och det visar sig liksom att han undrar att kanske finns det en koppling mellan det där ideella engagemanget i norra Italien och att de alltid är väldigt framgångsrika där. Han formulerar en teori som handlar om socialt kapital. Vi kan översätta det till förtroendekapital. Alltså om du och jag har förtroende för varandra, ja då klart då kommer vi göra business med varandra. Liksom. Om vi nu är liksom... Ja, vi kan ta blocketeorin. Om jag vill köpa en vit soffa av honom här så kommer jag hem till dig och säger hej hej och så bara, och tycker han verkar jätteskum. Då kommer jag säga, oj vad vit soffan var eller vad stor den är. Jag trodde inte. Och så drar jag mig långsamt ut. Då saknas det ett förtroendekapital. Det här, det är alltså det här som Putnam belägger på 70-talet. Det handlar om att för att ett samhälle ska funka, vi ska göra affärer, så måste vi lita på varandra. Och för att skapa förtroende med andra människor har den ideella sektorn en absolut särställning. Som motargument, så han kan visa hur det annars kan gå, har han södra Italien. För södra Italien har alltid varit fattigt. Och i södra Italien finns det nästan inga ideella strukturer alls. Ja, det finns egentligen bara två. Det ena är maffian och det andra är katolska kyrkan. Och i många byar är de väl samma. Det är kanske därför som södra Italien alltid varit fattigt. Medan Norditalien alltid varit rik. De har fotbollsklubbar, de har körer, de har... Som allt möjligt de är. Ornitologer. Ja, det är fullt med grejer. Han verkar jätteengagerade hela tiden. Och här skriver han i rapporten. Glöms bort, ingen tänker på den. Men när han återkom tillbaka till USA och gör en studie hur det ser ut i USA så kan han konstatera att vänta, medlemstalen faller ju överallt. Baserat på mina teorier så borde det här vara panik. Och inte minst tittar han på bowlingföreningar. För i bowlingföreningar fortsätter medlemstalen att falla. Och han menar då att ja, men om nu vi träffar varandra och spelar bowling och sen så tar vi en öl och pizza efteråt, vi skapar förtroende för varandra och så kan vi göra affärer. Och så får vi också tillit om stora institutionerna samtidigt. Vi förstår hur en liten förening funkar i lilla, så har vi en idé om hur det funkar i kongressen och så vidare. Men allting börjar där efter bowlingen. Om folk nu inte bowlar längre, vad händer då? Han oroar sig och med viss rätta. Han gör en massa data från 60-talet och framåt och överallt minskar medlemstalen. De minskar i fackförbund, de minskar i politiska partier, de minskar i kyrkan. Ja, till och med föreningen Optimisterna attraherar inte längre nya medlemmar. Han skriver en bok om detta och den blir snabbt summerad av den dåvarande presidenten i Vita huset, Bill Clinton. Han hör det här lite i korridoren.
Men hör här, folk äter inte pizza och dricker öl med varandra. Och eftersom detta är hans favoritsysselsättning så tänker jag att det här är spännande. Han bjuder in Robert Putnam till Visa Utet som då skrivit boken Den ensamme bovlaren. Och eftersom det här är statsvetenskap och det är kopplat ihop en president så blir den här killen superstjärna över en natt. Här är uppenbarligen problemen som USA står inför. Och alla som sysslar med ideellt engagemang eller vill engagera folk på något sätt läser den här. Den här är som liksom runt sekelskiftet, den här som motsvarat av 50 Shades of Grey i liksom ideella världen. Eller Grottbjörnens folk om ni är äldre. Nej, innehåller lite mer, mindre sex kanske, men ni you get the point. Och liksom, plötsligt börjar hela den här ideella sekten att fundera på, vänta, hur gör vi? Vi måste attrahera fler medlemmar. Vi behöver attrahera fler medlemmar. Hur ska vi göra? Och när jag börjar hålla på och forska på det här så blir jag också lite nyfiken, för att här han talar om att det är på väg att gå åt skogen och så, men hur ligger egentligen till med fakta? Och då hittar jag fakta på Ersta Sköndal högskola här i Stockholm. Man har under flera decennier bedrivit forskning på hur ser egentligen engagemanget ut. Och då visar sig att det är högt och starkt och har varit så länge. Halva svenska folket är engagerade ideellt. Ungefär 15 timmar i månaden. Och det har varit så i flera decennier. Det placerar oss i världstoppen tillsammans med amerikanerna. Det har varit så i lika lång tid. Det är jävligt märkligt, tänkte jag. Hur kan det komma sig? Vi har massa data som säger någon sak och så har vi andra data som säger någonting annat. Men så kom jag på det. Han använde fel mätetal. För när man börjar mäta på 60-talet, hur ska du engagera dig? Ja, det finns ju ingenting annat att göra än att gå med i en förening. Men idag finns det 1000 sätt att engagera er. När ni går härifrån idag så kan ni också uttrycka ett engagemang i butiken. För 20 år sedan, för 30 år sedan, när ville ni göra en insats för de som jobbar på vinplantager i Sydafrika. Ja, då fick ni med Afrikagrupperna och protestera och flaggor och banderoller och skriva brev och sådär. Idag behöver ni inte det. Ni kan gå förbi Systembolaget, köpa med en dunk med färdigutmärkt vin och så går ni hem och blir lite ansvarsfulla. Vi bidrar ju också till att förbättra som odlarnas som levnadsförhållanden där på farmen. Det som har hänt med andra ord är att vi också kunnat kommersialisera vårt engagemang. Det kommer på köpet ibland. Ibland kommer det till och med paketerat och färdigt. Och det har hänt. Och samtidigt har de här gamla föreningarna reagerat med att säga, ja, de funderar på det här. Det är klart att de blir fixerade vid att liksom, vi måste ha fler medlemmar. För det har ju en Harvard-professor sagt. Vi måste ha fler medlemmar, vi måste ha fler medlemmar, vi måste ha fler medlemmar. Och det är det mantrat som man hör från sekelskiftet och framåt. Det har hållit på nu i snart 20 år. Vi måste ha fler medlemmar. Och ni vet, kanske inte ni vet, men generellt om man är alkoholist och det går i kroppen, då blir det så här, det kliar, jag måste ha. Och så är de. De är medlemsberoende, alla dessa föreningar. Medlemstalen går ner i kroppen, man måste ha mer. Man tänker, vi måste ha fler medlemmar. Hur ska vi göra? Och samtidigt har de här föreningarna också börjat fundera på i termer av att liksom, ja men unga idag, de verkar inte vara engagerade för de är inte medlemmar. Nej, men det finns ju massor med andra sätt att vara engagerad idag. Vi dömer folk efter det gamla, inaktuella mätetalet. Antalet medlemmar säger idag ingenting annat än hur många medlemmar ni har. Punkt. Ingenting annat. Att tro att det säger någonting annat, det är precis lika idiotiskt som att tro att ni kan säga någonting om den svenska film, så mycket svenskar ni gillar film, genom att titta på uthyrningen av VHS-kassetter. Ett fel mätetal helt enkelt. Vi behöver hitta nya sätt att göra det på. Men det är klart att de gamla strukturerna sitter kvar. Vi som är det offentliga, vi är lokalt aktivitetsstöd till folk. Och de får ju pengar för det här. Så det är klart att de tänker medlemmar, för det kommer in pengar där. Det kommer pengar från staten. De är helt beroende av det här. Jag tror det kan vi ska ha med oss innan vi dömer många av de här ungdomsförbunden som avslöjar som har upplåsta medlemstal. Ja, det är klart de har det. Det är så de behöver jobba. Och samtidigt, de som tycker borde att det här nya medlemmar, de gör också lite fel. För de skiljer på de som är medlemmar och de som kanske bara är engagerade. Eller hur man är engagerad eller vad man har för bakgrund. Här med året på Rädda Barnens årsmöte så inledde deras ordförande med att säga hur många här är barnrättsutbildare? Bara kolla innan vi börjar årsstämman. Ja, hälften. Ja, särskilt välkomna till er. Och man bara, vad fan? Vi som stått där i dragiga gathörn och skramlat med bössor. Vi som gjorde den här Facebook-kampanjen som drog in 4 miljoner förra julen. Eller hon som kokar kaffet på årsmötet. Vet man det allra minsta om svensk demokrati, vet man att kaffet på årsmötet var varmt och starkt och gott. Annars blir det kaos. Så tunn är demokratins fernissa i Sverige.
Och kanske är det den här typen av att sätta upp regler och sätta höga trösklar och säga att ni, ert engagemang är sämre än dem. Kanske det är också orsaken till att Rädda Barnen bara har hälften så många likes på Facebook som en hallonlakritsskall. Frågan är naturligtvis vad vi kan göra åt det. Ja, svaret på vad vi kan göra åt det är helt enkelt att börja reflektera över vårt engagemang. Gå tillbaka. Vi har haft en period när olika organisationer har börjat att liksom fylla medlemskap med förmåner. Man får massa förmåner om man är med någonting. Ja, det är väl dumt. Men unionen har fler medlemmar än någonsin och verkar liksom ekonomiskt starkare än någonsin. Men de är ju ideologiskt svagare än vad de någonsin har varit. Inkomstförsäkring, det är allt det handlar om hos dem. Men det innebär att så fort Skandia vaknar till liv och lanserar en inkomstförsäkring som är 50 spänn billigare, ja då är unionen helt rökta. Varför finns det mer om man inte pratar om det? När medlems att gå med förmåner och hela det som många har gjort, det är helt idiotiskt. Det skapar inte någon konkurrenskraft. Du måste gå tillbaka istället och tänka, hur börjar egentligen engagemang? Och engagemanget börjar ju alltid med en enda person. En enda person som vill någonting extra, som säger att det här står jag för. Och det är viktigt att komma ihåg. Vi kan aldrig delegera engagemang till någon. Varsågod, här blir du delegerad för små hundar. Nej, engagemang kan bara väckas. Och engagemang ser dessutom väldigt, väldigt olika ut för alla. Gör inte misstag att tro att bara för folk är engagerade i er förening är de engagerade av samma anledning. Jag har inte misstagit att de som kommer till ert museum är engagerade i just era frågor av samma anledning. Ett exempel. Jag pratade med några som sjöng i kör. Varför är ni engagerade? Tre personer. Den första kvinnan var engagerad för att hon tycker det är så himla roligt att få sjunga. Nästa person var engagerad för att hennes syster tagit med henne. Och det är ofta så engagemanget börjar. Man blir tillfrågad. Kan inte du vara med och vara engagerad? Så hon hade ett annat tanke som hon inte var kul för hennes syster frågat. Det var väl kul liksom. Nummer tre, det var en man. Han engagerade sig för att han hoppas kunna få ligga lite mer för han var ensam kille i kören. Han var enskilda intervjuer, inte grupp. Det var ju oerhört putslutsigt, men det tror jag säger någonting om det här engagemanget. Vi är engagerade av helt olika anledningar och det måste vara så. Och ibland förenklar vi det liksom lite väl mycket. Men det finns ju också någonting i det här engagemanget som amerikanerna säger, always be yourself. Ja, det är faktiskt en del av en längre fras har jag tagit reda på, jag som gillar research. Den frasen är följande. The most important thing is to be yourself. Unless you can't be Batman, then always be Batman. Ni ser inte ut att kunna vara Batman här kanske, men låt oss ta reda på vad som skulle krävas att bli Batman då. I vår ekonomiserade tid så borde det kunna finnas ett pris på det. Och mycket riktigt, det har jag hittat här. Vill ni bli Batman som i den senaste Batman-filmen, då behöver ni bara punga ut med 134 miljoner 735 000 100 dollar. No offense, men ni ser inte ut att ha de pengarna. Då kanske vi funderar på något annat. Tack internet för denna värdefulla uppgift. Batman. Ja, när jag höll på med det så hittade jag ganska snabbt att Batman är en väldigt bra symbol för engagemanget idag. Han upptäcker någonting, han rycker in, han gör det och sen drar han sig tillbaka utan att förvänta sig tack eller betalning utan att han faktiskt får skillnad. Han ser att det blir någon effekt och det är så engagemang alltid fortsätter. Det fick någon effekt. Inte av de anledningar som kanske just du tror eller som du tror, men det fick någon effekt och det kan se olika ut olika gånger. Fast sen tvivlar jag, för Batman är också så här patriarkal centralfigur, en vit medelålders man säger, jag har varit lite i näringslivet, jag vet minsann hur det funkar i ideella sektorn. Pjuhö. Då landar han med en helikopter, bjuder in lite skurkar och så drar han. Han har inte stämt av den ideella sektorn eller kommunen. Det kanske var något försöksprojekt som han störde. Man kanske utvallades i stan för att lära sig känna verkligheten, inte vet jag. Men så slutar jag med att nej, jag tycker nog ändå att Batman är en bra symbol. För han är ju en av mycket få superhjältar som inte har superkrafter. Han kan inte kasta is eller se genom väggar eller så här. Utan han har en massa dyra leksaker. Och det finns ju någonting i det att titta på. När vi tittar på liksom hur engagemang funkar idag så är det lätt att vi blir förblindade och tror att det handlar om teknik. Men i själva verket handlar om någonting annat. Och det finns en annan superhjälte som vi pratar om i de här sammanhangen där tekniken också tillskrivs en väldigt stor roll. Jag talar naturligtvis om Barack Obama.
Det är 8 år sedan han svor för att bli presidentkandidat för Demokratiska partiet. Det här är på Invesco Field i Denver. Och det var över 75 000 på läktarna. Och så var det 40 miljoner framför skärmarna, däribland jag. Och det var någonting som var alldeles fascinerande med hans kampanj och som var också fascinerande att följa det där. Han hade en helt annan approach till sin motståndare John McCain, en väldigt rimlig och hygglig republikan. Men det var någonting hur de framförde. McCain, han var ute och talade, men Obama, han predikade. Han stod nästan alltid med där handen i luften som en pastor. McCain, han mobiliserade, medan Obama, han engagerade. Och McCain bad ständigt om dollar, men Obama om deltagande. Och jag såg det här och jag gick med i kampanjen. Jag är inte amerikansk medborgare, men det var ändå någonting här som var fascinerande. Jag började här i Stockholm och sen slutveckorna var jag i New York. Det amerikanska valet är mycket att säga om det. Generellt sett så funkar det amerikanska valsystemet, om man ska göra en ganska objektiv bedömning, så här statsvetarbedömning, då säger man att det är helt jävla galet. Det handlar inte om vem som har fått flest röster. Hillary Clinton har fått fler röster än Donald Trump. Men Donald Trump vann, för man vinner elektorsröster. Och elektorsrösterna kan man sedan använda för att bli president. I de lokala valdistrikten är det också så att de som vinner ofta har rätt att rita om valdistrikten efter sitt eget tyckes skull. Vilket gör att man vet att de här borta sitter en massa orangea människor. Då är de republikaner. Då ritar jag om så att jag inte har med dem i mitt valdistrikt. För då får jag ju fler demokrater i mitt. Och the winner takes all. Det är det som är grejen. Så det handlar inte om representativitet på det sättet, utan indirekt representativitet. Helt tossigt. Men det beror ju naturligtvis på att de har en konstitution från 1776 som är som att ha ett operativsystem från 1776. Helt konstigt. Det buggar hela tiden. Och då måste man koppla ur de här tilläggen man har, som de kallar för amendments. Därför kan man när som helst wava sånt här som att man ska ha som, yttrandefrihet och lite annat krafts. För det behöver man inte då. Och det är också skapat 1776 när det är vita män med land som har makten. När ska man då lägga valdagen till exempel? Ja, man kan ju inte lägga den till fredag till söndag, för då är det ju sabbat. Och det tar ju ändå en dag med häst och vagn till vallokalerna. Och det innebär att, och sen har vi också marknadsdag på onsdagar. Det innebär att det är tisdag eller torsdag som gäller. Ja, vi kör tisdag. Och man har inte uppdaterat det sedan dess. Däremot har man liksom tajtat till det för att se till att en del grupper blir utestängda. De flesta amerikaner jobbar på tisdagar. Surprise. Men en del stater tillåter inte förhandsröstning. En del stater har det. Det finns 50 stater. Det finns 50 olika vallagar. Det innebär att för många kan de inte rösta för att de är på jobbet då. Och har de det dåligt kan de absolut inte rösta. För även om vallokalen är öppet längre måste de jobba på 2 olika jobb. Jag gick med i den kampanjen och lärde mig otroligt mycket. Jag hade ingen betydelse för valresultatet. Bara var tydlig med det. Det är inte så att jag Barack är Snapchat-kompisar. Men som är intressant att försöka förstå vad som händer. Det finns 3 lärdomar som jag tror vi kan ta med oss. Oavsett om vi ska engagera folk i ett politiskt parti eller vi ska engagera människor för en berättelse. För vad är det som Sveriges museer gör? Vad är det som de som förvaltar ett kulturarv gör om inte att berätta berättelser? Berättar ni inte berättelser, ja, då är ni kvar på Hastings 1066. Vad handlar det om? Ingen aning. 1. Utgå från de engagerades drivkrafter. Alltså, och i Obama-kampanjen gav man folk massor med möjlighet att engagera. Vad vill du engagera för? Hur vill du göra? Vad vill du göra? Man utgår från de engagerades drivkrafter. Och de kan som sagt se helt olika ut. Men man bestämmer inte det från centralt håll. Om den som vill se den här utställningen gör det av den här anledningen. Den som vill se det här kommer vilja se allt det här. Det är bra att det finns en berättelse, ett narrativ som man kan förhålla sig till. Men alla kommer inte vilja ha det. Någon kommer ha den här biten och någon kommer vilja ha den här biten. Men det viktiga det där handlar om att man också ber folk om tid. Hur mycket tid har du? Har du 5 minuter? Har du 5 dagar? Har du 5 timmar? Har du 5 veckor? Har du 5 månader? Det avgjorde vad du kunde använda din kraft till i Obama-kampanjen. Och så fick man välja. Och genom att be folk om tid så kommer pengarna automatiskt. Det kan också vara något att fundera på när man säger att ska vi öppna upp en berättelse för allmänheten eller ska vi ta betalt för den på en fysisk plats? Det kan också vara det att öppna upp så folk kan ge en del av sin tid och så kan de bli mer engagerade. 1, utgå inte från de engagerade drivkrafter, för ni har kanske inte riktigt en aning om det, utan låt det finnas många möjligheter. 2, sänk trösklarna. För att visa sitt engagemang fanns det massor med olika möjligheter.
Att man kunde visa upp det på en liten sticker på Facebook eller man kunde visa det på gräsmattan, man kunde annat. Men det där är också väldigt många olika sätt man kan engagera sig på. Vi behöver inte mer än 5 minuter om du inte har mer än 5 minuter. Också att titta på det, att utgå från engagemanget och sen sänka trösklarna. Gör det enkelt att engagera sig också med väl avvägda uppdrag. I Sverige har vi fortfarande här, vill du sitta i styrelsen för vår ideella förening? Det tar 26 veckor om året. Det vill hon inte. Spoiler, det vill ingen. Men om man säger att vi ska göra det här, då kan vi göra det här istället. Bra. Om det är så att vi ska göra en förändring på ett kontor, då ska vi inte ställa frågorna till folk. Liksom, vem vill implementera ett affärssystem? Alltså, den som räcker upp handen för sånt, han ska ju... Det är ju själv som skadebeteende. Nej, utan vi ska dela upp det. Så vi ska behöva implementera det här. Eller vi ska ändra köket på kontoret. Vi måste måla om det. Vi ska ha en ny fruktkorg. Vi ska dela upp det i små, mindre delar. För då blir det inte så jobbigt att ta sig an det. Och, förresten. Då får man äta tårta oftare. För då kan man ju fira mycket ofta att man har avklarat någonting. Och då kan också förmedlaren känna. Titta vad bra det här blir. Nu har vi gjort någonting. Som är en av de viktigaste anledningarna för att man ska fortsätta vara engagerade. Så mer tårta. 3. Värdera inte varför eller hur någon engagerar sig. Ja, det kan ha olika effekt. Ja, det är klart att det har olika effekter när man engagerar sig i olika frågor. Men man kan inte säga det på förhand. Det är väldigt lätt att de här Facebook-aktivisterna, det är bara slaktivism och sånt. Men de betyder ju någonting. I analysen efter Obamas första val så kom man fram till att det här dörrknackandet och ringandet som vi hade ägnat oss åt, som kändes old school och jävligt odigitalt, det stod för mer än 6% av hans vinst. Och han vann ju med mindre 6%, alltså var det helt avgörande. Varför snackar alla om tekniken hela tiden då? Ja, tekniken var ju också viktig. Jag var ju rekryterad via sociala medier att göra det. På förhand kan man inte säga det. Men det är viktigt också för oss som svenskar som är lite så här sociala ingenjörer och tror väldigt mycket på tekniken, att vi tänker att ja, men det handlar om tekniken, handlar om tekniken. Han hade Twitterkonto, därför vann han. Förra valet i Sverige, supertråkigt. Varför det? Sossarna hade köpt Obamas kampanjplattform med unik licens. Det var ju val som lite nask. Alliansen ska kontra 3 månader innan valet. Löfven har inte sagt käften på hela tiden. Han bara suttit där och varit helt tyst. För han har ju tekniken. Nu ska Alliansen komma ut. I maj kommer Alliansen och säger, de står i Örebro någonstans. Nu kommer vi här. Och vi sitter där, hela svenska folket. Vad är det nu som kommer? Är det ett nytt valprogram? Är det ett manifest? Är det en idé om Sverige? Det är en app. Jävla tråkigt val. Men kanske också intressant då och kopplat till det vi sett i det senaste amerikanska valet, att de som gick framåt i det svenska valet, det var de 2 partier som hade en berättelse om att de var för någonting. De andra hade berättelse om mot. Feministinitiativ hade en idé om att Sverige borde bli mer feministiskt och bättre om man tog det perspektivet. Man var för en annan bild. Och Sverigedemokraterna, inte alls främlingsfientliga, nej. De är för en extremt restriktiv invandringspolitik. Det kan låta som semantik, men det är det inte. Ibland är det så att liksom vi faktiskt lockas av någonting som är för. Jag vill ha mer av det där istället för någonting som är okänt. Jag tror att det vi sett i det amerikanska valet senast var hur Trumps berättelse vann. Det var en berättelse om hur Amerika kan bli bra igen. Det nostalgiskt förflutna som ställs mot ett osäker framtid med en kvinna, Vita huset och mer rättigheter för alla som man inte kände igen. När jag får frågan vad jag tycker är den bästa berättelsen om engagemang och man kan få andra människor engagerade på olika sätt, så vill jag berätta om en kampanj som började 1955. Och jag väljer det också för att det är före all modern teknik, som vi inte ska förledas av det. Men det finns också någonting i den här kampanjen som handlar om hur vi inte kan genomföra den från A till B, A till Z, eller vad man säger på USA. Alltså det är inte så här rak linje, utan det sker massor med grejer, massor med olika aktörer som är inne och hjälper varandra, och det är på så sätt vi kan göra det. En bit av det är naturligtvis berättelsen av vår kulturhistoria, en annan bit är att säga att det borde vara så här istället, och så vidare. Det börjar den 1 december 1955 när Rosa Parks inte stiger upp på en buss i Montgomery, Alabama. USA var vid den här tidpunkten ett starkt segregerat samhälle, i alla fall de södra delstaterna, på grund av de här Jim Crow-lagarna som gjorde det möjligt att segregera folk på grund av hudfärg. Bussar, järnvägar, dricksautomater, trappor, restauranger, allting kunde vara segregerat. Skulle man vara som, om man var svart och skulle åka buss, då fick man gå in i bussen där fram och så fick man köpa sin biljett och sen fick man gå ut och så fick man gå på utsidan av bussen och så fick man gå in och sätta sig längst bak. De vita satt fram, de svarta satt längst bak i bussen. Så var det segregerat. Och var det nu så att det var tillräckligt många vita bussen, då skulle de svarta resa sig. Det är detta som Rosa Parks
inte gör. Mer gör inte hon i rampljuset. Hon fortsätter vara engagerad i frågan efteråt, men hon blir ju arresterad. Och ni såg hennes mugshot i början, att liksom hon åker i finkan och hamnar där en stund. Men hon blev en tändande gnista för ett liksom underifrån kommande ilska över att inte vara behandlad på samma sätt. Under flera hundra år hade man behandlat de svarta i USA dåligt. Och man tyckte att ja, men nu kanske det är dags att vi gör någonting. Vi har ändrat åt civilt motstånd, som det får inte vara våld, men vi måste börja att fundera på det här, hur ska vi göra? Man organiserar sig i ett antal rörelser som vi tillsammans klumpar ihop som medborgarrättsrörelsen. Och man hittar olika delar för man ska försöka påverka och driva debatt och ha sig. 1961 är det några ungdomar som gör en aktion som är Freedom Riders. Det är ett dussintal ungdomar i olika hudfärg som sätter sig randomly på en buss i Washington på väg till New Orleans. Så fort de korsar en ny delstatslag kommer att bryta mot andra typer av raslagar, och det är det de vill testa. De rullar in över gränsen i Georgia, så rullar de in på en mack och då väntar Ku Klux Klan. Och Ku Klux Klan gör ingenting där och då, men de slicear däcken på bussen, som bit utanför stan får bussen pyspunka. Då hoppar de fram KKK och så håller de igen dörrarna till bussen, slår in ett fönster, kastar in en molotovcocktail och skriker dö neger och neger älskare. Som genom ett mirakel så brinner folk inte inne, utan en dörr öppnas och lyckas ta sig ut. Då blir de lynchade av mobben istället. Och som genom ett mirakel är det ingen som dör där och då, utan de lyckas ta sig till ett närbeläget sjukhus. Där blir de vägrade vård. Men som genom ett mirakel så går folk i närheten, man och huset, och hjälper de här människorna, och det är faktiskt ingen som dör. Den här lilla händelsen får naturligtvis stora proportioner, först lokalt och sen regionalt och sen nationellt och sen internationellt. Och det föranleder justitieminister Robert Kennedy att göra ett uttalande. Det här är inte okej, säger han. Det här är inte alls okej. Ni svarta måste skärpa er, för ni skämmer ut USA på den internationella världsscenen mitt under kalla kriget. Det här funkar inte längre. Ni måste tagga ner. Ni måste kyla ner er. Vi tänker inte kyla ner oss, svarar rörelsen. Vi har kylt ner oss i flera hundra år. Nu måste det bli en förändring. Två år senare, i augusti 63, ordnar man en marsch i Washington. Där vill man försöka förändra världen. Man vill försöka göra någonting och man vill visa på att alla har rätt till jobb och till frihet. The March in Washington on Freedom and Jobs. Bilderna därifrån är svartvita, men rotar man fram färgbilderna så ser man att det är alla färger, alla hudfärger i USA representerade. Det kom inte 35 000, det kom över 200 000 människor dit. Och där talar bland annat Martin Luther King. Han har synts lite i rörelsen tidigare, men han har inte varit ute och hållit något riktigt tal. Han inledde som nummer 17 i en lång lista av talar denna varma augustidag. Och det är ganska tråkigt, precis som hans tal är lite tråkigt i början. Men då vänder de som står bakom honom, som heter Malia Jackson, sin tids Beyoncé ungefär. Hon går fram till honom och säger, tell him about the dream, Martin. Tell him about the dream. Och på bilderna därifrån kan man se hur Martin Luther King går från att stå lite tråkigt så här och hålla sig till sitt tråkiga schema till att plötsligt bli lite mer bredbent. Och då vänder sig Malaya till en annan person och säger, they just don't know it, but they just entered the church. Och han höjer rösten, han håller sitt jag har en drömtal som vi alla kommer ihåg. Och vi får lite ståpäls när vi tänker på det. Men bara en timmar innan var det faktiskt nära att det inte skulle bli någon marsch. För alla dessa människor skulle gå från det ena monumentet till Lincoln-monumentet där talen skulle hållas. Men när de skulle hålla att börja gå så saknades ledarna. Ledarna var i Vita huset med John F. Kennedy och de hade fått, som man säger på modern svenska, lite feeling. Han bara, om jag likade er svintid på Facebook, jag har alltid tyckt om er. Oh, man blev lite smickad kan jag tänka. Men där stod människorna, vad skulle de göra? Skulle de vänta på sina ledare? Då tittade de på varandra, tog varandra i händerna och tog ett stort steg framåt. För rörelsen var deras. Tack. Tusen tack Per Granqvist. Nu